Välkomna allesammans hit till julkalendern och sosse.tv. Idag så ska vi öppna lucka 12 och den är lite speciell. Vi som gör det här, det är ju Nisse, känner ni? Roffe. Och den här luckan idag, Nisse, vad är det för en julklapp som vi delar ut? Är det något? Det är en historielektion. En historielektion? Okej. Okay. Vad kan det... är det... vem får det? Svenska folket. Och vad ska den lära då? Vad som har hänt de senaste 100 åren. Okej. Okay. Det var Socialdemokraterna som införde höger i Sverige. Det är väldigt viktigt att... det var ju Socialdemokraterna som införde det mesta här i Sverige. Och det är, så det är viktigt att alla vet att vi Socialdemokraterna även införde höger. Ja, det kan man säga. För 1967 så hade vi en slogan håll till höger, Svensson. När vi gick från vänstertrafik till högertrafik. Ja. Ja, det var inte så dumt egentligen. Det kanske behöver en liten påminnelse om vad Socialdemokraterna har bytt, tytt för dem i förr. Jag fick till det, vi tytt för dem. Ja, du förstår vad jag menar. God jul, Emma.